Här finns nu Johan Linander, centerpartist och vice ordförande i justitieutskottet, och Richard Jomshoff som är rättspolitisk talesperson för Sverigedemokraterna. Välkomna hit båda två. Tack så mycket. Richard Jomshoff, vad är din uppfattning om den här domen från igår, Kortedalefallet? Ja, den är alldeles för mild. Vi ska ha klart för oss att det rör sig om en väldigt grov misshandel där man slår och sparkar en sjukpensionär. När han ligger ner på marken riktar man dessutom en av killarna en spark mot hans huvud när han är medvetslös. Han ligger i koma i 2 månader. Han får väldigt grova men när han vaknar upp. Du nämnde tidigare att han förlorar synen på ett öga. Minnesförlust. Han har fått ett rör inopererat i halsen för att hjälpa honom att andas. Psykiska men. Skadat närminne. Det är alltså, väldigt mycket, ja, helt ja, enkelt. Väldigt mycket. Och påföljden då? Alldeles för mild. Jag tycker det är anmärkningsvärt lågt. Man borde minst ha gått på linjen att ge dem sluten ungdomsvård. Johan Linander, vad är din uppfattning? Det är klart att man blir bestört när ett så här grovt brott begås. Sen är det inte vår roll som politiker att överpröva domstolarnas domar. Men detta visar tydligt att det finns en brist i systemet för unga brottslingar. Alltså mellan sluten ungdomsvård och ungdomstjänst. Varför menar du att det här visar det? Ja, alltså det här blir en för mild dom, en för mild reaktion från samhällets sida. Medan domstolen då inte tyckte att man kunde utdela sluten ungdomsvård. Och då skulle det behövas ett mellanting däremellan. Och det är också något som påföljdsutredningen har kommit fram till och som vi avser att genomföra. Mm. Richard Jomshoff, ni vill ju att det ska bli mer av sluten ungdomsvård, alltså att man låser in även unga förbrytare. Varför vore det bra? Ja, det är många anledningar. Dels naturligtvis att man ska ge brottsoffer och anhöriga upprättelse. Jag tycker man talar alldeles för lite om det idag. Men också för att naturligtvis att ge de här brottslingarna, de här unga killarna det handlar om, en rejäl chans att faktiskt bearbeta sitt destruktiva beteende och komma tillbaka till samhället som vanliga laglydiga medborgare. Jag är helt övertygad om att det här låga straffet, och man kan dessutom se från rättegången där de har suttit och hånflinat och skrattat. Jag tror inte de har förstått allvaret det de har gjort. Jag menar att hade man gett dem sluten ungdomsvård, jag tycker dessutom längre än det som kammaråklagaren egentligen vill ge dem. Då hade man på ett effektivt sätt med hjälp av psykologer, pedagoger och så vidare kunnat arbeta med de här killarna. Ja, men vetenskapen går rakt emot det du säger. Det finns ju faktiskt utvärderingar som visar att sluten ungdomsvård är en väg in i djupare kriminalitet. Vi har tyvärr oerhört dålig statistik. 75% av alla som sitter inne på sluten ungdomsvård återfaller i brott inom 3 år. 50% är i grov brottslighet. Så att sätta fler i sluten ungdomsvård skulle i förlängningen innebära att fler också kommer ut som grövre brottslingar. Ja, jo, men naturligtvis, jag känner till de siffrorna också. Och det innebär att man får naturligtvis titta på ungdomsvården, hur den ser ut, den sluten ungdomsvården, och reformera den. Men än en gång vill jag trycka på att det finns en aspekt av det här som man också glömmer bort, vilket du glömmer bort, det är än en gång upprättelse. Mm. Brottsoffret ska få upprättelse. Det får man när man kan känna att samhället verkligen tar det som hänt på fullt allvar. Det gör man inte genom att ge dem 3,5 veckors oavlönat arbete, det några timmars samtal. Jag tycker det är ett hån. Ja, men det måste finnas ett mellanting. Så, som det är idag, så det är möjligt att det skulle vara sluten ungdomsvård i det här fallet. Det vill jag liksom egentligen inte gå in på. Men det hade varit bättre om det hade funnits ett mellanting där de här förövarna får ett relevant straff, men där de ändå kan fortsätta livet och få en chans tillbaka. Det är det som ni vad som då till exempel? Ja, alltså, har man suttit ett antal år på sluten ungdomsvård, då har man ofta skaffat sig en kriminell identitet. Och i många fall så blir det vägen in i en livslång kriminalitet. Just det, men vad skulle vara det här alternativet vara? Det som vi kallar ungdomsövervakning. Då skulle en unge kunna få ha elektronisk fotboja. Det ska vara bestämt. Man kan fortsätta gå i skolan till exempel, men på helger och kvällar så måste man vara kvar i hemmet och man blir övervakad igen. Richard Jomshoff, vad säger du om det? Ja, fotboja är också något vi har diskuterat i Sverigedemokraterna, så vi kan också tänka oss att använda i betydligt större utsträckning än man gör idag. Men i det här fallet, vi ska alltså komma ihåg att det rör sig om 6 personer som misshandlar en 61-åring så illa. Det rör sig om 2 personer som har dömts. Ja, men det är 6 stycken som var med i misshandeln, och bara det är ett hån att man bara väljer att åtala 2 av dem. Man nästan slår ihjäl honom. Jag menar att det är så pass grovt att det finns ingen annan väg ur det här än att ge dem sluten ungdomsvård. Jag vet att du anser det i det här enskilda fallet, men ni vill ju också ha mycket mer av inlåsning även generellt. Det Johan Linander säger här, att om man använder sig av fotboja
så slipper man ifrån en del av de problem som kan uppstå inne på de där anstalterna. Ja, i vissa fall så kan jag mycket väl tänka mig att också använda fotboja självklart, och det är något vi vill diskutera också. Men vi måste ändå våga ge kännbara straff. Och vi har ju... Men om det bara leder till återfall och ännu mer förbrytare som... Ja, men då skulle vi kunna lägga ner hela... Då kan vi sluta döma folk till fängelse, för det är många som återfaller i brott också. Jag tycker inte det argumentet är hållbart. Reformera systemet istället då. Ja, men alltså, korta fängelsestraff har på i stora hela negativ effekt för brottsutvecklingen. Vill man ha mer brottslighet totalt sett i samhället på längre sikt, då ska man föra Sverigedemokraternas politik. Vill man ha en minskad brottslighet, så måste man ha lite smartare påföljder som också leder till att personer som har hamnat fel, som begår brott, får en möjlighet att komma tillbaka in på den laglydiga banan. Det är det som målsättningen med påföljderna måste vara. Det finns ett argument här, och det är att tittar man på... Vi vill ju framförallt reformera hela systemet. Vi kan tänka oss att införa riktiga livstidsstraff till exempel. Och tittar man på de som döms till livstidsstraff, så är det betydligt färre som återfaller i grov brottslighet eller återfaller i brottslighet när man väl släpps ut. Så att... Ja, men nog, har man kanske livstidsstraff så släpps de. Nej, men så i det här fallet man pratar om 16-18 år till exempel, som det rör sig om i det här fallet. Men ni har ju också drivit tidigare att ni vill att barn, de mellan 15 och 18, ska kunna dömas som vuxna. Det kan man till och med idag, men i vissa särskilda fall menar vi att det ska vara möjligt. Man måste kunna pröva när det rör sig om riktigt grov brottslighet, grova våldsbrott, grova våldtäkter och återfallsförbrytare. Då måste man ibland kunna titta på möjligheten att faktiskt döma den som är över 15 men under 18 till straff. Det bryter med FN-konventionen och bland annat. Men målsättningen med politiken måste ju vara att så få som möjligt ska börja begå brott. Och har man börjat begå brott, så måste möjligheten finnas att komma tillbaka in på en laglydig bana. Får jag bara fråga, för att det är ju inte bara Sverigedemokraterna som driver den här linjen med mer inlåsning. Idag så Johan Persson, Folkpartiet, samma sak till oss, att han vill ha mer av inlåsning av unga som begår grova brott. Så det finns även de här uppfattningarna inne i alliansen. Jag tror inte att Folkpartiet har den uppfattningen som Sverigedemokraterna har. Nej, men han vill ha mer av inlåsning för grova unga brottslingar. De som idag får ungdomstjänst, genom att sätta fotboja och ha en så här ungdomsövervakning, så kommer de också få en slags inlåsningseffekt. Men vi låser inte in dem tillsammans med andra som har begått brott, där de lär sig att begå nya brott. Det är en destruktiv lösning. Vi försöker hitta smarta lösningar så att vi minskar återfall. Jag får säga tack till er båda två, Richard Jomshoff, Sverigedemokraterna, och Johan Linander, Centerpartiet. Nicke.